Vi ska berätta lite grann idag om de här bilarna och tillkomsten och avslutningen av Tidaholms bruks biltillverkning från början till slut, så att man får ett lite sammanhang. Det är ju kulturarvsdagen idag, och den här är ju på många ställen i Sverige. Och då tar vi upp såna här kulturarv som Tidaholms bruk då är. Orsaken till att vi står på den här platsen här, det är ju Vulcans tändsticksfabrik som då en gång i tiden startades här på ön i den gamla smedjan. 1868 så var det ju Hans Henrik von Essen som startade tändsticksfabrik. Han köper ju gården för 100 000 riksdaler utav sin far, som då hade köpt den nästan 10 år tidigare och betalat 87 500. Och det kan tyckas lite pengar för en så här pass stor gård som Tidaholms gård var. Men jag tittade i några papper. De sålde en gård i Kungslena 1850. Och den kan ta 500 riksdaler. Och då var det med både piger och gräser och allt möjligt. Så att det var inte så där väldigt lite pengar, 87 500 ändå. Men Hans Henrik, han drev ju den här tändsticksfabriken från 1868 när man startar. Men han fick också med en liten snickerifabrik som låg en liten bit längre ner i Tidan, där idag elkraftverket ligger. Och Broholmens snickeri hade en enbladig såg. Men Hans Henrik, han skaffar en turbin. Den köper han från Noab i Nyqvist och Holm i Trollhättan. Har precis startat ett företag och tagit hem den första turbinen. Och den köper han 1848 redan. Och installerade. Deras första order, det är med handskrivet papper. Vi har den ordern fortfarande, ligger där han köper den här med lagerbockar och vad det nu står och grejer till. Som man då ska kunna använda istället för att köra med de här gamla vattenhjulen. Som inte hade samma effekt som... Men han utvecklar Broholmens snickeri ganska kraftigt på kort tid. Att tillverka framförallt brädor, fönster, dörrar, allt möjligt inom trävarugrejer. Sen åker han till England och där får han se en sån här hästkärra utav den här modellen, engelsk typ. Och när han kommer hem säger han, jag tror vi ska börja tillverka hästvagnar i Broholmens snickeri där nere. Och 1870 börjar man alltså tillverka den här typen utav jiggar, tvåaxliga kärror. Och det håller man på med till mitten på 20-talet ungefär, då slutar man med det. Och då har man tillverkat en bra bit över 7000 såna här kärror utav olika modeller. Och man var väldigt kundanpassad, man gjorde allting själv. Man såg till så man fick gjuta alla grejer som behövdes, och man formade de här skärmarna i trä och man målade och greja. Och de kostade ju då 175 kronor ungefär i början, och sen steg de ju till uppemot 500 i slutet. Så att, och de här gick till Afrika och man sålde till Ryssland och man sålde överallt i Norge. Och man kunde få sitt eget emblem i bak här sån, om man ville ett sigill, eller Kungliga armén köpte väldigt många såna här kärror. Och då var de ju utformade för att armén skulle använda dem. Så att det var en bra bransch. Och kärrorna som sagt var, de var ju framförallt kända för en sak, och det var ju patentet med den här skruven. Och skruven, den sitter här. Och det är alltså den som justerar sätet. Det fanns inte på de andra. Och det var, vad hade man en stor tjock och press som slut och fara, då fick man köra sätet långt bak annars. Och tog man för långt, då lyfte det ju räva på hästen. Så då stod ju han, då blev han tvåhjulsdriven på en gång. Och då var skruven fantastisk. För då skruvar man fram sätet så man kunde få balans. Så hästen hade precis lagom. Där. Och det var just den här uppfinningen. Den patenterar man faktiskt. Så att det var, annars var patent inte så vanligt på den här tiden. Men just det här var någonting som man då skrev mycket om i sina reklambroschyrer och så här. Att man hade den här skruven. Så att kärrorna blev ju väldigt populära. Hans Henrik var ju en barsk man. De var ju inte så där speciellt nöjda när han kom hit faktiskt. När de rudbäckarna som hade haft gården här, som de levde lite sitt eget liv här. Man... Han hade stuckit härifrån och bodde i Varberg, Alexander, så att därför så var gården utarrenderad i 10 år. Och under de här 10 åren hade man odlat havre på samma gärde
i 10 år. Och då var det en som jobbade här som hade sagt, ja det var så uselt, sa han. Så gråsparvar låg på knä när de skulle kunna få isa lite havre. Då kan ni tänka er att växte det inga höga strån. Så att gården var ju inte i vidare bra skick. Så han tog i med nyperna och så till så att gården blev ordentligt skött. Och allting fungerar ju väldigt bra. Men en dag så går åker han på sin häst ner till smedjan här nere och så här gör en inspektion. Och smedjan, de tittar ju ut genom det där sketiga smedjefönstret och säger, upp nu kommer baron för gödskot av livet. Ut och ställer på smedjebacken och alla går ut och ställer sig. Och gudag, baron står där och rättar till sina förkläden och talar om vad de gör för något. Men då hör Hans Henrik hur det låter i hörn nere i smedjan. Klung, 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 hörde han. Och han går in och öppnar dörren och så får han se att det står en figur längst ner där. Det var Johannes Lindström. Det var mästersmeden. Han hade fått igång en järnbit som han inte ville släppa. Så han går fram och ställer sig bakom ryggen på honom och så harklar han sig lite. Men han bara fnyser och tittar och så fortsätter han med sin järnbit och tittar på den och smir och grejer. Och då blir Hans Henrik förtretad. Så han tar sin käpp och pötter då hatten på Johannes och säger, nå Johannes Lindström, säger han. Nu får han allt visa med lite respekt och tala om vad han håller på med i smedja. Ser han inte att jag har kommit? Jag hinner inte tala med Rex, han gör han för mig. Och så fortsätter han och slöpar den här järnbiten. Och då blir ju Hans Henrik riktigt förgrömmad. Det var sånt, så beter man sig inte. Lindström, sa han. Om inte Lindström visar mig det minsta respekt så jag ser till så han får sluta i smedjan. Menar han det? Säger Lindström och vänner sig. Ja, det menar jag, sa han. Ja. Så tittar han på sin slägga som han har i handen. Och så tog han den och vingade den rätt igenom hela smedjan. Den landar i en ärsa på andra sidan. Så går det och skrätter sig där. Och så säger han bara, adjö baron. Och så slår han igen dörren. Så sotet rök och gick ut. Och de andra smedjorna, de står där. Vad är det som händer där inne egentligen? Och rätt sen jag får dörren upp igen. Och ut kommer Hans Henrik från näset. Lindström, vi måste resonera om saken. Då vänder sig Lindström och säger, står inte baron vid ord? Jo, det gör jag det. Gör han med, sa han. Jag satt där i min fot där inne. Adjö med, Rexan. Och så gick det. Och han blev ju förtvivlad. Det var ju den bästa smed jag hade. Ja, det var inget att göra med det. Han gick hem. Det fanns inget på den tiden som tydde på att de kunde ändra på något. Utan hade han bestämt sig, hade han bestämt sig. Det är han som har gjort staketet som är runt det Rudbäckska gravkoret där nere. Det är Johannes Lindström där. Gå och titta på det så jag ser. Det är inte sketet ur näven så att tala om det. Det är ett jädra fint arbete som Lindström gjorde. Och han gjorde fler såna här mästerjobb. Men han flyttar alltså ner till Sandhem och där startar han en cykelfabrik i en smedja. Och han gör andra grejer med. Men det är nämligen så att Johannes, han har varit ute och rest, han har varit i Amerika. Och han visste att där fanns det grejer att få tag i. Så att han rekvirerar nav till såna här moderna cykler och de kommer att kallas för märket Kronan. Och det kommer alltså från Amerika på båt stora trälöder och då har han 3 söner, Aron, David och Gottfrid som är med och hjälper till där. Och Gottfrid, han är ju så intresserad utav det tekniska. Han vill ju göra en explosionsmotor och sätta på en sån här cykel så det ska bli någon slags motorvälociped som han kallar. Och den här motorvälocipeden utvecklar han utifrån sina egna tankar från en ångmaskin. Och det skedde sig fullständigt. När han hade hållit på och experimenterat så sprallade alltihopa i luften. Alltså fönsterrutorna får ur i halva smedja. Det blev kaos fullständigt. Och han hade ju varit och köpt petroleumprodukter på apoteket. Det som vi nu kallar bensin. Och det hade han då blandat ihop i en tank. Och i tanken hade han en tändningsanordning. Som då skulle köra in den här gasmassan som blir hög kompression. In i ett cylinderhus i en motor. Och det här trodde han skulle fungera. Det gjorde det inte. Så Johannes han sa till, du får nog allt lära dig lite först hur du ger sådana här motorer när du ger dig på nummer. Du fördärvar hela smia för det, så det går inte. Nej, sa han, jag vet inte riktigt. Men så en dag kom den här stora trälöda med alla naverna ifrån Amerika och på båt över. Förnicklade, invirade i tinningspapper. Och de plockar upp de här naverna och lägger på arbetsbänken. De var ju blanka och fina, det här blir grejer. Men det var inte det som Gottfrid var intresserad av. Han tittar i de amerikanska tinningarna. Han begrep inte ett ord vad det stod, men det var ju bilder. I skrynklet där såg han ju, titta här far, sa han. Titta här, det gör automobiler i Amerika. Titta vad det är för något här. Hur skulle jag kunna komma och kunna lära mig det? Ja, men åk dit, då vet jag, sa Johannes. Det är bara att falla dit, det är inte så märkvärdigt. Du, pengar har du ju allting, det är bara att resa. Så han gör så. Han ger sig iväg till Amerika 1895. Och
Där går han in på German American Motors i New York och presenterar sig på knaglig engelska och hade försökt att öva så gott det gick och ville lära sig att göra automobilmotorer. Och det gjorde de där. Och han var där i 7 år och han lärde sig från grunden hur man kunde göra en automobilmotor. Och de här, de försökte att sälja de här motorerna, men det var inte lätt, ska jag säga. Det var motstånd till automobiler på den här tiden. Det var mycket bättre med hästar, tyckte de. För det gick för fort i där bilhuslingen och de skrämde hästar. Det var alla möjliga fel på dem. Och prästrade i predikan hur det var djävulens redskap att åka på en sån. Anden blev liksom efter på något vis när de åkte så himla fort. Så att varken det eller tur var bra att åka, utan att hålla sig på marken och möjligtvis åka efter en häst då, men inget annat. Så därför så var det inte så lätt att sälja de här bilmotorerna som de tillverkade. Och rätt som det är så händer det som inte fick hända. Där går i konkurs företaget. Och då blir ju Gottfrid arbetslöser och han tänkte, vad ska jag göra nu? Jag åker hem igen till farsan. Och han åker hem och tänker, nu ska jag börja göra bilder nere i Sandhem här. Sånt. Men då sa faran, nej du, sa han, vi har inte de resurser där att kunna göra sådana grejer. Det är bättre att åka upp till bruket istället och fråga där. Nu har den här ingen gamla stöten gått bort från Essen, så nu kan du åka dit igen och så kan du fråga den nu disponenten om du skulle kunna få hjälpa till att göra en bil. Och han åker upp och pratar och sätter och resonerar. Och då är det så att jag träffar Erik Viktorsson, det är alltså sonen till Viktor på 80-talet. Och han berättar för mig, han var en 7-8 år. Där kom in, sa han till oss, en karl med en stor slokhatt på sig och stora mustascher. Och bröt på ett främmande språk och pratade så konstigt. Och han skulle vi göra grejer, säger han, som vi aldrig hade varit med förut. Och när han hade gått hem, då klappar far mig på huvudet och säger, nu är det pajker, sa han. Nu ska du få vara med om något. För nu ska vi göra vagna på bruket som inte behöver ha några hästar framför. Och jag låg runna hela natten, sa Erik, var i all sin där, hur ska det gå till? Det finns det ingen möjlighet att vi kan få en vagn. Neffer där begriper att han går i en bakom, men hur skulle han kunna gå upp för om det är inga hästar som drar? Det här var ju ett stort frågetecken, så han menar ju på att det här kommer aldrig att fungera. Men det fick han se. För att eftersom det är så är jag i alla fall Gottfrid på plats ner på Tidaholms bruk och han börjar att göra ungefär som vi gör här. Stora ritningar satt upp på väggarna i skala 1-1 hur man bygger en motor. Och då berättar Erik för mig att han la ut 2 stycken järnbalkar bara på 2 bockar och så började han att bygga en bil utifrån det. Han satte på fjärer och han satte på hjul och han beordrade de andra att göra olika grejer till honom. Och gjuteriet, de fick göra kolvar till motorn. Det enda som var problemet, det var mantlingar runt kylan eller runt själva vattenkylningen, runt cylindrar, för det var svårt att tillverka. Man göt inte på det sättet utan man gjöt fristående cylindrar, så gjorde man en kopparmantel som man nitade runt omkring och det där var lite besvärligt. Men de fick ordning på det också. Och bilen börjar ju ta form och då är ju Viktor Johansson, disponenten, mäkta stolt. Han skriver ju att vi har amerikanska bilbyggare anställda på Tidaholms bruk som bygger bilar på 20 hästkrafter och går i 20 km i timmen. Det var bara ett problem, man hade inte ens satt igång bilen när han skriver detta. Och de första som får reda på detta, det är Surte glasbruk. De skriver ett brev eller ett telegram till bruket där det står att vi har varit erfarit att ni tillverkar automobiler på Tidaholms bruk. Vi är i kraftigt behov av en automobil att köra torv med från en mosse. Så vi vill omgående hyra eller köpa en styck automobil. Detta var på sommaren 1903. Det var bara det att bilen hade ju inte ens provstartat, så att det var ju så han fick ju gå ner, Viktor, och säga till Gottfrid, nu får du ta och skönna dig lite, för nu har vi redan sålt den här bilhuslingen. Det är problem, sa Gottfrid då. Det är kabritten som krånglar. Kabritten där var karburatorn, det var alltså för gasan. Den sköt bak hela tiden för han ville slå ut bränslet baklänges. Han hade inte riktigt fått ordning på den här kabritten. Så det var det som var det stora bekymret. Men tiden gick och bilen var ju som sagt var redan såld. Och det dröjde ända fram till strax före jul i december 1903. Då berättar Erik för mig, då pöttar vi ut den här inge bilen på Smigebacken och fullt och följt och titta. Och Gottfrid tar tag i veven och börjar veva som ett positiv och rätt som det var smalda till och motorn startar. Och där rök och där levde så att det var gubbar, jag hade ont i huvudet i flera dagar efter. Det var ju inte tal om varken ljuddämpare eller någonting. Och en liten gumma som har fått hört det här oväsendet, hon sticker upp näsa över ett plank och frågar vad Jöskot av livet håller i på med. Är det Oskeguden Thor som har kommenterat eller vad är det för något?
Jädra skön gubbe, det var bra namn på den här bilen, Thor. Den här så som all lever, det kan han gött heta. Bilen fick heta Thor. Och efter bara några dagar så kommer Johannes Lindström. Han har inte varit här uppe sedan han gick hem från Essen. Och han är med som en skäggig julatömte. Och David och Arin, och vi sätter på bilen uppsträckta. Och Gottfrid han kör och Viktor sitter bredvid. Och de åker runt på Smiebacken. Och där står det ungefär som på en häst, eller när de kör med hästar inne på en cirkus ungefär. Runt, runt, runt åkte de. Och så står det en och föreläser och talar om då att kedjorna som driver hjulen i bak kommer från Paris. De är extra förstärkta bara för motorn har den här enorma kraftiga styrkan. Så att därför så kunde man alltså då köra den här bilen bort och fram där. Problemet var ju att han var ju sålde redan. Surte glasbruk skulle ha så nu fick de sätta på en stor parvhäck. Och skickade vägen på järnväg. Och där tog det 14 dagar så kommer det ett telegram från Surte glasbruk. Då står det, tyvärr funnit vi inga lämpliga vägar för automobilen så vi vill härmed lämna tillbaka den samma. Och det är klart, med skodda järnhjul och åka upp bland rötter och törver och grejer, det gick jag, han slirade ju bara. Så de hade ju satt för två hästar och kört, och då var det lite onödigt att ha den här tomma motorn. Sätta i och brumsa i fram, så därför så åkte bilen tillbaka igen. Han hamnade i Tidaholm igen och då hade ju Gottfrid redan fått riktigt fart på sin tillverkning. Han var redan igång med Tor 2. Den blev klar sommaren 1905. Och då åker Gottfrid och visar upp den här på lantbruksutställningen i Skara. Och där åker han runt och där finns bild när han kör omkring hela lottakåren på flaket. Och de sitter och vinkar och är jätteglada allihopa. Och tycker det här är fantastiskt. Och när han åker hem så åker han över Axvall. Och så skriver han när han kommer hem hur den här färden hade gått. Och då stod det att resan till Skara gick utomordentligt bra. Men när vi åkte hem så åkte vi över Axvall. Och där mitt i vägen kom det en gumma och gick. Och när hon fick se automobilen så skrek hon, snälla söte jävel, ta mig inte, jag ska aldrig synda mer. Och så stack hon rätt in i skogen bara. Hon hade aldrig sett en bil i hela sitt liv förut. Och så kommer detta beläte tuffande där så. Och sen börjar man att tillverka bilar i produktion. För då har Tidaholms bruk nämligen kommit igång med produktion. De här två bilarna sa man själva, det var bara experiment. Gottfrid Hans förser ju att nu börjar det hända grejer, så man börjar tillverka en liten snabb lastvagn, ETSL. Och man börjar tillverka även då en liten lastbil och kombinerad buss. Och den görs 1906. Den här bilen kom att säljas till en del privatpersoner i Falköping. Var det någon som köpte en och gjorde en buss utav. Västerås spritfabrik köper en likadan den som vi har här nere. Och den här bilen blev ju liksom startet på Tidaholms bruks biltillverkning. Och man fick in så många order, en 6-7 stycken, men man var inte med att göra motorer. Utan då beställde man motorer från Tyskland istället och växellåda. Då kommer det en motor som heter Fafnir och det kommer även en motor som heter Argus så småningom. Som också kommer från Tyskland. Och de här motorerna var ju lätta att montera i. Men resten gjorde man ju här på bruket. Och 1907 så blir man kunglig hovleverantör. Då har man alltså varit uppe med kronprinsen på Mösseberg och provkört en bil och sett vilken enorm backtagningsförmåga bilen hade. Man kunde alltså åka upp med 6-7 personer på flaket ända upp till vattentornet i Falköping. Det är inte många som klarar. Och sen började det regna och så när jag hade kommit upp dit och säger Gottfrid, ja, och här var ingenstans att vända för då var det ett lem mitt i vägen, där vet ni vad det är, en grind mitt framför. Jag får backa tillbaka, säger Gottfrid. Ja, och då säger kronprinsen, då kliver jag av, så han och adjutanten, han fick gå ner för hela backen igen med en paraply och så Gottfrid han backar ner hela vägen. Och det var nog tur där, för det kunde ju lika gärna släppt alltihopa och rullat brumser, det var ju liksom inget som var prioritet på de här bilarna precis. Men det klarar sig. De kom ner med bilen och när de kommer tillbaka hit så säger bara kronprinsen, det här var en väldigt trevlig resa. Vi beställde en sån bil och vi kommer att vilja ha den upp till hovet i Stockholm. Och då blev man ju kunglig hovleverantör plötsligt. Och man får alltså ett sån här fint kungligt hovleverantörsbrev från Gustav V påskrivet 1907. Då blev det fart, säger. Då började de sälja bilar därför kungliga armén la bil. Beställde sig en bil och Kungliga Postverket, Kungliga Telegrafverket. Alla ville ha bilar från bruket på en gång. Och det blev ju så att man började leverera mer och mer. Så att den första bilen till svenska armén, den kommer 1910.
Och det är alltså en av Sveriges första, den hamnar i Östersund, i Fröselägret uppanför Östersund. Och därför man har att köra monteringsfärdiga stockastugor ifrån en kamp som man hade uppe i skogen. Och när man väl kommer dit med den här bilen mitt i vintern, han gick ju inte mellan 100 meter, sen började de här järnhjulen flira givetvis. Det där, det kom ju ingenstans. Då fick de ringa till Gottfrid, rekvirera honom. Han skulle komma upp med nattåget och hjälpa till och visa hur man körde en bil i snö. Jajamän. Gottfrid sätter sig på tåget i Skövde och sticker iväg och kommer upp på Möran. Det var bara det att han träffade en på tåget som hade två helvitarna med sig. De drack ju upp på natta där. Han var skettfuller när han kom upp. Och den här majorna, han var precis vansinnig. Jag sa, den kan vi inte ha till någon nötta. Han får ju ligga och sova ruset åt sig. Det dagen efter då började de att försöka. Och då hade han med sig en stor börda med rep hängande runt. Som med grova, riktiga rep. Och där lindade de om däckerna. Och då kom de 2 kilometer. Sen var det stopp. Så fick de vänta till våren. De kom inte längre. Och när våren kom, då kom äntligen till Hörman upp. Och så började jag lasta och så det har vi tagit bort för länge sedan. Där tog vi släge och hästar så det finns inget kvar här. Det fanns inget att lasta där. Och den gick några år där uppe på armén, den här bilen. Sen hamnade den nere i Skåne faktiskt. Så att, men i Norge levereras även den första bussen 1910 med stålkaross till Moss. En väldigt fin buss. Och postverket får bilar från bruket. 1910-12 börjar man även leverera till Ryssland. Man gör en stor, lång, sån här, ja nästan som en öppen personbil kan vi säga, med många säten i, som man levererar till en förste i Sankt Petersburg. Med silverhandtag och grejer. En jättefin bil. Man gjorde bara 3 personbilar. Och vi vet inte riktigt om de här bilarna har ursprunget på bruket eller man köpte delar från Tyskland och monterade ihop här bara. Det är lite svårt att säga för de har inte samma nos som de andra, men lite mer spetsiga fram. Men Uppsala brandkår tror jag det var som köpte en sån brandchefsbil. Och så var det 2 som gick till Ryssland, ja, som personbilar. Men sen blev det ju ett nyttofordonstillverkning. Så 1915 började man att göra den första brandbilen och den gick till Mariestad. De fick sin första brandbil och när den hade känt ut så stod den i en lekpark i många år. Och den finns bara några saker kvar. Där finns magneten och kylet tror jag någon tog vara på. Så jobbar på kommunen. Annars är den bilen helt borta med nu då. Sen börjar man ju göra ordentliga bussar på 20-talet. Då kom ju de här till en snabb lastvagn. Och då var det ju en tysk ingenjör som heter Siegfried Stoll som kom från Tyskland. Han såg ju till som han fick en toppventilmotor. 12 volts elsystem. Och Bosch levererade då hela elsystemet. Med 2 framlampor, 1 baklampa, instrumentpanel, startmotor och generator. Alltihopa det är för 625 riksdaler. Och det kom hit i stora trälådor, 10 stycken paket i taget. Som man då skruvade ihop och satte i bilarna. För övrigt så gjorde man ju allting här. Jag vet, jag frågade Bengt Hammarot en gång hur de här, alla skärmar och sånt. Var tog den? För jag vet ju under kriget så tog ju ryssarna tog ju hand om Tysklands alla pressverktyg. Och började göra Opels bilar i Ryssland och gjorde dem som Moskvits istället. Och då tog man ju med sig alla pressverktygerna. Och jag undrar var de har tagit vägen. Pressverktyg, sa Hammarot. Det var en, och så tar han ett namn jag inte kommer ihåg nu. Han var med från början när han trillade ner. Han har gjort varenda jädra skärm för hand. De är slagna för hand varenda skärm. Det fanns inga pressverktyg. Kan ni fatta att det tog tid? Och man kunde ju beställa de här bilarna exakt som man ville ha dem. Det var ingen som liksom fick en bil som såg likadan ut som den andra egentligen. Man kunde beställa precis hur man ville att bilen skulle vara utformad. Och det märker man ju i de här orderna, för det är ju inte en order som är likadan i stort sett. Utan det man gjorde mest som var likadant, det var såna här kärror. De kunde man göra 10 stycken i stöten likadana. Men precis tvärt emot Henry Ford som gjorde Forden, T-Forden. Han gjorde ju samma bil i svart, exakt likadana. 100 000-tal pumpa ut. Och de här de stod och knackade för hand och gjorde varenda detalj. Så att det blir ju väldigt lite inkomster. Så bruket hade ju hela tiden problem med ekonomin. Man hade inte lätt för att få tjäna några pengar. Utan varje bil var som ett experiment kan man säga. Eller som en utveckling utav nästa fordon. Och så hade man då samarbete med Tyskland. Så man köpte Metz stegar. Man köpte Magirus stegar. Och man hade Kruppverke som gjorde de långa stora boggiramarna. De kom hit på järnväg så man kunde alltså få hit stora, riktigt fina boggiramar med
eller som vi har på lastbilen här inne. Och det var alltså från Kruppwerke i Tyskland. Man hade ett väldigt stort samarbete med Tyskland. Och det märktes ju på kvaliteten framförallt. Det var ju väldigt bra kvalitet på de här bilarna. De var ju gjorda på ett sånt sätt så att de höll ju. Och de var ju lite dyrare än alla andra. Sen var det ju inte så många andra som levererade bilar i Sverige. Det var ju utländska bilar fanns det ju. Men Scania Vabis började ju 1902 egentligen. De började ett år innan bruket. Men deras första bilar var ju importerade grejer. Det var ju något de skruvade ihop bara med franska saker. De kom ju inte på Sverige. Så att man kan nog säga att den första bilen i Sverige som var tillverkad i Sverige, det var nog den första Tor 1 egentligen som hade ett svenskt ursprung som inte var utländska grejer på. För de andra, de köpte ju grejer, de hittade ju grejer ute i hela Europa. Och det var likadant när Scania och Vabis, vagnsaktiebolaget i Södertälje, som egentligen inte gjorde bilar utan man gjorde ju mest karosser för järnvägen. Och de hade gjort en bil 1897, men det var ju en, den bilen var ju inte körbar knappt, för den fanns varken växellåda eller frikoppling på, så att de körde ju rätt i en stenmur med den efter ett tag, för den fanns ingen stopp på den heller, utan det var ju liksom ett experimentfordon. Det var egentligen en sån här fyrhjulig hästvagn med en motor på. Så att förbruket var ju väldigt tidiga med att göra ordentliga bilar. Och brandbilar slutar man med att göra 1931. Den sista brandbilen man gjorde, det var utav amerikansk förebild. Den har vi också här på museet. Och den var ju med sexcylindrig motor och den nya lite fyrkantigare fronten på då. Och amerikanska, att man inga dörrar var, utan man kunde gå hoppa ur och i lätt då, va. Det var en väldigt kraftig bil och den var ganska lik en Scania med. Scania såg ungefär likadan ut den här tiden. Och Scania var ju här många gånger och ville fusionera företaget, som de kallade, med att tillverka bussar i Tidaholm. Man ville ju ha en ren bussfabrik i Tidaholm. Nej, sa Tidaholm, vi vill inte ha något samarbete med Scania. Inte det minsta, nej. Glöm det. Och sista gången då retade de så pass och bygger alltså Tidaholms bruk en ny busshall 1928. Och det är den där Åbergs plåt är idag. Det var ju alltså den stora busshallen där man hade. Den gamla busshallen är ju den där som vi ser på bilden där. Där är ju den gamla hallen där man hade traverser och grejer i taket. Men den nya hallen var ju betydligt större och luftigare. Man kunde köra in hela boggiramar rätt in i och montera. Men mycket av det man gjorde var ju faktiskt så att man levererade chassin. Och sen gick de till Hägglund till exempel. Stockholmsbussarna, de gjordes av Hägglund. De hade alltså de överbyggnaderna på dem sen. Sen gjorde man ju egna överbyggnader här med. Och de här små bilarna är ju överbyggnad. Och det finns ju inga bevarade originalbilar utav bussar eller lastbilar överhuvudtaget. Utan det är ju sånt som har byggts upp utav bilgruppen här. Och som har kämpat och fått ihop en sån här fin buss utav ritningar på gamla. Den enda karossen vi har, det var nämligen så att de ringde till oss och sa, vi har rivit en sommarstuga ute på kusten vid Gävle. Och när vi plockade av brädfodringar, då kom det fram en sån buss. Tidaholmsbuss under. Vill ni ha den? Ja, men så Bosse Åström, han körde hit den. Så den har vi, står nu i en laggård på Kavlås. Nu står den i en alaa där. Så. Där står det, och den är ungefär samma gröna färg på mig. Den hade gått upp i Gävle som buss. Och det var det som hände med bussarna. De blev alltså sommarstugor eller redskapsskjul eller någonting då. Va? Det var liksom det som hände. Men lastbilarna likadant. De här små mindre lastbilarna som då, när de började bli utkänta, de gick som epatraktorer. De kapade dem av, tog bort flaket på och så blev det en epatraktor som gick i jordbruket fram till 60-talet. Sen blev det skrot. Så att det finns inget kvar utav det. Det enda som är bevarat i original, det är egentligen brandbilar då. Och det var ju tack vare att de stod inomhus och de sköttes väl, de alltid var igång. Och de kördes få mil. De har inte gått så långt någon utav de här bilarna. Men därför så kunde det bevaras brandbilar. Det är väl det i stort sett som har bevarats i originalskick då, kan man säga. Så att utav de bilarna man tillverkar då, så var det ju ungefär, en del säger att det var lite drygt 1000 och en del, jag har varit uppe i siffran 1450 fordon. Och vad som är riktigt, det vet jag inte riktigt. Men det är vad jag har hört, de här olika siffrorna. Men det är vad som totalt tillverkades mellan 1903 och 33 då. Och det var ju 33 som, 32 var det ju Krügerkraschen när Ivar Krüger går och skjuter sig i Paris. Då hände ju det som inte fick hända. Hela världen drabbades av en ekonomisk kollaps.
Grönt bruk var ju inte, och de var ju två skilda företag. Vulkan hade ju sitt företag och bruket hade ju ett annat. Och de hade ju olika, men det var Ivar Kryger var ju inblandad i båda två. Tändsticksfabriken lyckas man ju klara i Tidaholm då. Den ägdes ju av Ivar Kryger, SDAB, Svenska Tändsticksaktiebolaget. Men bruket hade ju då sina finanser i Sydsvenska banken och det var Torsten Kryger. Det var alltså en bror till Ivar som var föreståndare för den banken, eller ägde den. Och han fick ju ekonomiska problem så det bara knakade om. Så han gjorde ju inte, och då hade de alltså en växel på 825 000 ungefär som skulle lösas in 1933. Och banken klarade inte att göra detta. De fick ingen ordning på det och de visste inte hur de skulle få ordning. Så att delegationen från Tidaholms bruk åker upp med nattåget till Stockholm och ska gå in på Riksbanken för att få den här växeln omsatt och rädda bruket. Då får Wallenbergs jobba reda på detta. Jaha, sa de, nu vet vi vem som kommer. Men till Riksbanken ska de inte gå, utan när de kommer och presenterar sin växel för inlösen, då kan ni hänvisa till oss bara så ska vi ta över. Och Wallenbergarna kommer in och säger att det var bra att ni kom, sa han. Den här växeln tar vi i handen, nu är bruket vårat i stort sett. Det gick väldigt snabbt att lösa in den här växeln, men det gjorde de ju på ett sånt sätt så att de fick ta an aktier som fanns emellan. För då hade de redan lyckats ta över mellan Sydsvenska banken från Kryger. Så att det här var en väldigt ful grej man gjorde. Och vdn då, Sigfrid Skoll, han blev ju fullständigt knäckt på det här. Han menar ju på att det här var det sämsta som kunde hända. Sen hade man lyckats med Wallenbergarnas hjälp då att ta ifrån till Dörrens bruk en stor order på flygplansmotorer. De här flygplansmotorerna, de skulle alltså göras på Tidaholms bruk och användas inom militära. Och det var en jätteorder. Och hade bruket fått den ordern, då hade de aldrig behövt gått upp med den här växel och krånglat. Utan då hade de klarat sig. Men Wallenbergarna tyckte att det var så dåligt att göra på just detta företaget i Trollhättan, Nohab, som då Hans Henrik hade köpt och hjälpt igång en gång i tiden. Då snodde de den ordern. Så att Nohab fick ordern på flygplansmotorerna. Det var de som tog hand om den. Så därför så fick då bruket bli snuvade på den här ordern. Och i och med det så kommer det bara ett besked. Nu från och med nu så äger Scania Vabis samtliga aktier i Tidaholms bruk. Och vi kommer att lägga ner bruket omgående. Alla bilar som finns i lager ska säljas ut. Och vi kommer att ta bort allting. Och man hade ju som mest 350 arbetare som jobbade på bruket när det var som störst. Och i slutet där då så var det väl kanske ett par hundra som fick gå. Och Lindströmmarna, Gottfrid hade ju slutat redan på 20-talet. Han var inte med så hemskt länge där. Han startade eget företag sen. Och började göra vattenpumpar till andra, legotillverkning helt enkelt. Och kullager och grejer. Så han var inte med i fabrikskonstruktionen mera. Men han, däremot hans brors son, som heter Allan Lindström, han hamnar ju på Scania i Södertälje. Och han är med och utvecklar bogeydriften som han hade skapat, som vi kan se på lastbilen som står på andra sidan väggen här. Den bilen var ju han med och tillverkade. Och han hamnar i Södertälje. Gottfrid Österberg däremot, han hamnar på Volvo i Göteborg. Och han tog ju med sig en bunt ritningar under armen och säger till Volvo, titta här, ni får en riktig motor och sätta i era bilar. Och så sätter de med en motor som är egentligen en kopia på Tidaholms bruk i de här deras lastbilar. De hade ju börjat 27. Men de hade ju alltså en sidventilsmotor i sina bilar och 6-volt system. Och så får man då de här i stort sett gratis utav Gottfrid Österberg, bara för han fick jobb där nere. Att man kan sätta i en stor toppventilmotor som är betydligt katigare än vad deras motorer var. Så att, och så hade man då Hesselman som Tidaholms bruk hade jobbat med under mitten på 20-talet och framåt. Så började man alltså experimentera med diesel, halvdieselmotorer och sätta i de här i bilarna, framförallt i bussar och i långtradarna då, i de här stora lastbilarna. Och man var ju så snabb med att tillverka bussar så man gjorde alltså Nordens största buss 1932. Och den har alltså 72 passagerare. Det är ingen dålig buss, så jag vet att den var riktigt stor. Och sen hade man även nere i Dingle en buss med två stycken släpvagnar efter som var styrhjul på, som följde med, som har jag åkt med det här tåget i Jon någon gång som där hjulet följer med när en svänger i kurvorna. En sån hade man där nere. Det var alltså 102 passagerare kunde man släppa med sig i det här bussekipaget. Och de flesta var ju då med nosbyggda. Sen kom ju då halvt framflyttad förarhytt. Då flyttar man ju ut förarhytten på ena sidan och motorhuven.
Och det sista man bygger, 32-33erna, då är det alltså bulldogbussar. Och de ser ut precis som moderna bussar då. De är helt släta i fram då, va. Det var, gjorde man rätt så många sådana bussar med det sista. Och bussarna gick ju till framförallt Sverige, till olika bussbolag, men även i Finland. I Helsingfors finns det bild på när det står en buss. Stockholms lokaltrafik gjorde, beställde många bussar utav de här halvframflyttade som var ungefär en 40 passagerare i. De gjordes många utav. Och det finns filmer på svenska svartvita pärlor, eller vad 17 heter det, SVT har gjort, med han Bergman. Och det kan man se. Den första filmen jag hittade var med NK levererar möbler. Då är det en sån som våran lille bil, den lille 1909 där, som kommer det utfallande. Först två Scania och sen kommer Tida Hörman, och där rök jädra är med som Oskarguren Thor var ute. Det syns på filmen, där blir precis som en dimrig då hela Stockholm när han far ut. Och så har han massa chiffonier och skåp och grejer på flocket och åker iväg med. Och nästa film, det är från 28. Då är det Norra Bantorget, Brunkebergstorget eller vad 17 där står på sida på bussen. Och där är då en, han ser ut ungefär som den är, för att han är lite större tror jag. Och där är fullt och folk i, och alla sitter och vinkar. Och är jätteglada, men jag, idag är jag inte en jävel som vinkar när jag är ute och åker buss. Jag har aldrig sett någon. Men då var det ett nöje att få åka med den här fina till Örnsbussen. Så att, och sen är det en film från 30-talet där det är den nya busshallen i Stockholm är byggd. Precis som våran idrottshall ungefär. Och där kör du in med den ene till Hörman efter den andra och ställer på AR och kommer in. Det är riktigt pampigt faktiskt att se. Så att... det fanns en hel del. Men så sa jag, 34, 33 så läggs bruket ner. Man säljer ut maskiner. Man säljer hela anläggningen, hela Tidaholmsverkens yta. För 1,280,000 betalar Tidaholms stad och köper det. Och då står det i kontraktet, på denna plats, i dessa lokaler, får inte på något vis tillverkas bilar, bildelar eller något som har med bilar att göra. På 5 år. Det var liksom kravet. Så då fick vi till Hörmarna börja tillverka ammunition istället. Så blev det lite pangpang utåt. Så att då började vi tillverka kanoner, automatkanoner. Och sen på 50-talet kom ju plasten. Då började man ju med den här skumgummi till Volvo PV och det, och göra sådana grejer. Så att det finns ju en biltradition fortfarande kvar. Men idag är det inte mycket kvar nu. Nu har det sista, jag tror det med Nevs har lagt ner med nu. Nu är det nog inget kvar där nere längre. Nu är det bara Per Haraldssons plastskjuter. Nu är det bara sådana sites. Ja. De har ökat ut nu istället. De har aldrig gjort så mycket rutor som de gör nu. Ja, det är helt fantastiskt att det har blivit ökat upp så mycket nu. Man passerar 200 anställda. Ja, det är snart uppe i Tidaholmsbruks gamla tider. Det är bra. Att det finns, men som sagt var, bildetaljer är lite dåligt just nu. Det görs kanske någon detalj till bilar görs det säkert, men inte den stora omfattningen. Så att, men det var ju så här att när man då meddelar alla leverantörer att från och med nu, säger Scania, har vi tagit över. Så nu blir det inga mer till Örnsbilar, utan ni som har beställt till Örnsbilar, ni får en Scania istället. Ja, och de flesta de tyckte ja, det får gå så då. Alla utom Jönköping, Grännas bussbolag. De skriver tillbaka till Södertälje att vi har beställt en till Hörmar, vi ska inte ha något annat, för det har vi alltid köpt. Ja, men det går inte, så vi kan inte leverera den till Hörmar, det spelar ingen roll, vi sa en till Hörmar i alla fall. För det har vi alltid beställt, och vi har alltid kört till Hörmar, så vi ska ha en till Hörmar nu igen. Jaha, sa de, hur ska vi göra nu? Aj, får åka ner, sa de, och tala med dem, för det går inte detta. Och de åker ner och så bjuder de ledningen för bussbolaget på Stadshotellet med konjak och cigar och fin mat på 3 rätter och allting. Och så puttar de fram ett kontrakt och säger till skriv på här nu så får en Scania. Vi ska inte ha någon jädra Scania, vi ska ha en till Ölmare. Det var då skön också, hur ska vi göra nu då? Ja, det står här klart och tydligt på våra papper att om icke det levereras innan den i april månad här som då är det, blir det böter. Och dessa visar till sig det blir dryga böter. Ja, de började titta på det här kontraktet. Det stämde ju. Det står ju faktiskt att det, om inte bilen levereras i tid så blir det böter. Så de får sätta igång fabriken här nere igen. Och de får ta in folk och sätta igång och göra den sista bussen de gjorde. Och den blev klar i april 1934. Då fick man leverera den till Jönköpings bussbolag. Och det var den absolut sista bilen som gick ut från bruket. Och det var den finaste bussen de har byggt.
med lite Scania detaljer i mig. Men fick inte tag i riktigt allt som Sylvarte till Hörman. Men de var nöjda, de fick den här bussen. Och den gick alltså i Jönköping mellan 1934 och 45. Sen målar de den bit och sen ser man en bild på den när den går ombord på en färja nere i Trelleborg tror jag, och är på väg till Tyskland och blir en vit buss och man vet att ett rött kors på sidan på. Det är sista gången man ser den bussen. Sen vet vi skrån var den tog vägen. Han finns inte kvar. Jag har pratat med Magnusson som samlar på bussar nere i Jönköping. För hans far körde nämligen den här bussen. Så att han minns ju den mycket väl. Men var han tog vägen, det är ingen som vet. Så att, och det vi har kvar nu då utav Tidaholmsbuss eller bilar, det är ju den spillran. Det finns väl ett 20-tal i Sverige ungefär kvar. Mer är det nog inte. Det är några brandstationer som har lite brandbilar. Jo har en. Och Tibro har en. Ulricehamn har en. Och Tidaholmsbrandbilen som vi har här, den kom ju till tack vare branden 28 när Högbergs hotell brinner ner på juldagen 1928. Då har Tidaholms brandförsvar ingen egen brandbil. Då har man tillverkat brandbilar i 14 år i Tidaholm och inte lyckats att köpa en egen brandbil. Man har en handbrandspruta som står bakom här från Ludvigsberg med 4 mans besättning. Det var vad man hade. Det var det enda som, och det var ju Vulkan som hade den här inne. Den kom du med och försökte att släcka. Det blev ju bara 2 skörterna kvar. Så att det brann ju upp. Och Drätselkammarkontoret har ett möte. Jag läste deras protokoll för några år sedan. Då står det då att nu har det kommit upp ordningen att vi är tvungna att skaffa en brandautomobil. Så att redan på nästa möte så beställer man en bil av bruket. Och den här bilen som står här nu då, den blev alltså då färdig i juni 1929. Då fick man till det här sin första brandbil. Så den blev stationerad där i Tidaholm då. Och den har ju varit där ända tills man gick ihop med räddningstjänsten Falköping till Tidaholm. Då fick vi ta hand om den här bilen. Den har ju stått på station förut. Och det är alltså Sveriges i nuvarande äldsta utryckningsfordon som fortfarande står registrerat som utryckningsfordon. Så den besiktas varje år. Det behöver man ju inte med de här gamla bilarna. De är ju besiktade en gång för alla, men inte den. Utan den besiktas varje år. Så den satt snart in igen nu på besiktning. För några år sedan tog de den blåljuset på den, för vi tyckte det var lite onödigt då. Men det har suttit en lampa på den med blått blinkande sken på den. Och det var nödvändigt, tyckte de förut på bilprovningen, att man hade det. Men den tog vi den. Men fortfarande är den registrerad, så man kan rycka ut med den alltså. Så blir det en liten brand och då går det. Annars är det kanske inte som jag kommer med idag. Men den har ju en 1000 liters motorspruta i bak, så det går att pumpa lite vatten med den i alla fall. Man hade med den på jubileet. Sista gången jag såg den här i verksamheten var 2003. När vi hade 100-årsjubileet, då hade vi med den här och sög upp vatten ur ånan med. Och släckte ett utedass som vi hade tillverkat här. Så att det var det sista den gjorde. Och då hade vi ju med, då fick vi ju hit 2003, fick vi hit den här Västeråsbilen, den ni ser längst ner. Den är ju alltså då den äldsta bevarade Tidaholmsbilen. Den såldes till Västerås spritfabrik 1900, som kombinerad buss och lastbil. Så på vardagarna körde man sprit på flaket, stora fat. Det finns en bild när Gottfrid Lindström övar och försöker att lära sig att få lasta upp ett stort fat på 1000 liter med rep och grejer på det. Och sen på helgerna då satte man på längsgående bänkar, då blev det en buss. Och då kunde man sitta och njuta där utav färden i bak där. Så att, och den hittade de alltså, Svedino köpte den på 40-50-talet någon gång. Stod han upp i en lada upp i Västerås och så tog han ner den och så sen på 60-talet körde de hit till Tidaholm. Och då var det Hammarot och Smörjel, då skulle de få igång den här bilen. Och de hade släpat den runt i stan med, efter en traktor och trodde att det skulle få igång, men han startade aldrig då. De fick inte liv in. Utan, men däremot hade Smörjel tyckt att det var onödigt med dubbla hjul i bak, så han rev den och slängde. Så Hammarot var, för det vet jag inte. Och det kan ni se på den bilden. Det ska alltså vara dubbla bakhjul på de här bilarna. Sätter 2 stycken bredvid varandra, men den bilen som står där är bara ett hjul i bak. Där tog han den Smörjel och slängde. Han tyckte det behövdes inte. Och, men sen åkte bilen tillbaka ner igen och sen har vi fått låna den, så den har vi på disposition. Och när vi fick hit den då 2003 eller till och med lite tidigare, 2002 var vi nog hämtan. Då var det Arne Andersson i Klemmesbo, vi körde ner till, han är ju experten på de här gamla bilarna och han försökte få igång den då. Och den här motorn var ju inte lätt, för Arne påstod att det hade bytts både det ena och det andra på den och satt på ifrån gammal Opel och vad det nu var för något. Så att det var inte lätt att få igång den, men vi provade så pass, jag såg att han rök och hostade och tuffade lite grann, men
Han vill inte gå för egen maskin så länge för att kamringarna sitter nog fast i. Och vi har aldrig skruvat isär den helt och hållet, har vi inte gjort, för det tog för lång tid då. Vi skulle ha med på det här 100-årsjubileet. Och sen målade vi om den och fick vi bidrag från Riksantikvarieämbeten och gjorde den i originalfärg, för att Svedin och han hade ju målat den, han såg ut med en Kalle Anka-bild ungefär. Det var helt knäppa färger på den alltihop. Men nu är den ungefär som den såg ut ifrån ett kort som vi har hittat då, som är färglagt. Och på den så ser han ut som den färgerna som är på den där nere. Det var ju inte så stor skillnad på... Man hade ju samma färgburkar när man målar kärnorna ungefär, så det var inte så stor skillnad. Och tittar ni noga så är det samma fotsteg på insteget på vagnen här, är samma på lastbilen som på kärnorna här. Och där sitter en Fafnir motor i den. Det är alltså en tysk motor som är importerad då. Så att... Och brännvinsbussen har vi ju där, den är ju kommen då, det är ju en som heter Otto Klingvall i Tidaholm. Han var urmakare och han fick för sig att han skulle ut och åka, köra till jobb. Och då köpte han en bil och startade bussbolag och åker till jobb vart och fram. Och det var ju så här att Viktor Johansson och Hans Gustafsson på disponenten på Vulkan, de var ju sådana absolutister, de hatade ju sprit och öl och allt. Man fick bara sälja svensköl i Tidaholm, det var alltså en form av... mellanöl eller någonting. Det var det skarpaste ni kunde få tag i det här. Men jo, där fanns det grejer. Där hade man en vin- och spirituosa-affär. Så det gubbar som var daglediga, de åkte i den här bussen vart och fram och köpte till de som jobbade då. Så det var ju inga problem. Det var ungefär som Tysklandsresorna idag. Det tog ungefär lika lång tid också. Det var ingen större skillnad. Och då åker man till Jo och så fick man med sig det. Och det var ju snabbare än att åka med tåget. För det gick ju ända bort till halvväg till Stenstorp innan det hamnade i Jo. Men bussen här, han gick ju dagligen. Så den var ju en av de första organiserade börsbolagen i Tidaholm faktiskt. Så att det var, den har ju gått, men den här är ju en kopia på en sån, kan vi säga, den bussen. Han såg ju ut likadant som den här, samma färg och samma storlek, 18 passagerare tror jag gick i den här bussen. Det var, och det var ju bråttom, jag förstår, jag var i ett skjul här, jag är nog 5 år sedan och hittade en plåtburk, 2 liters. Såg ut som en bläckburk, bara tänkte vad är det, så var det en kurk igen på, jag tänkte vad är det för en burk, har det varit färgen eller vad det var. Så när jag vände på den och fick jag se, då var det en etikett på gaveln på den. Då stod det då Larssons vin- och spirituosaffär, Jo, stora på burken. Och sen stod det en klisterlapp och tvär över Ilgods Tidaholm. Då kan ni tänka det var bråttom att få hit spriten. Den är helt underbar den. Så att, och det är frågan om det gick med andra eller om det gick med tåget, vilket gick som... Nej, den var helt tom. Den har nog inte varit med på 100 år, kändes den under den. Den var tört. Så den hade kunnat ha varit med på IOGTs möten till och med, och, utan att skämmas. För övrigt, som sagt var, så ska vi ta och gå in och titta på Sveriges största långtradare på 30-talet. En bil som var bara kungarna som körde. Åmåls sågverk, som är på bild där. Där står 2 tjejer och 2 gubbar där och... De hade flera såna här bilar och körde man. De hade även Volvo. Och det var här för en 5 år sedan var det här en dam och sa vi bodde granne med sågverket, sa. Och varje morgon på vardagarna när de hade lastat och hörde vi först hur det brumma lite, sa. Då kom Volvo-bilarna och sen skakade i hela kåken. Då kom Tidaholmarna och hade fulla last. Och det var, vi hade med sig halva sågverket på en gång och körde iväg. Så att vi lastade ju några jädra last på de där Tidaholmarna. Och körde med. Och Norrköping, pappersbruket i Norrköping, Holmen eller vad heter det nu? Där hade man såna här bilar och körde med. Och de hade både släp och de lastade ju då alltså 12 ton då. 6 ton på bilen och 6 på släp. Och det var ju Hesselmann-motorer i det med. Det var alltså en halvdieselmotor då på 100 hästkrafter. Så att det här var, och så är det ju sovigt på det med då. Axvalls... grus, de hade den i Axvalls åkeri. Det är där den bilen har gått. De hade 2 bilar likadana. Och de kom på en jättesmart idé. De köpte bara en registrering, den räckte. För den ena bilen körde de hemikring med. Den behövde de inga papper av på, det var inte så noga. Men den som gick till Göteborg på reguljärtrafik, den hängde de på skylten på. Och sen ibland var den andra bilen som gick till Göteborg, då bytte de skylten bara. Så att, då behövde de ju bara ha en skatt och en registrering. Det var rätt smidigt. Så att, det var lite krångel när de besitta in den här bilen. Vilken var det nu egentligen då som var den riktige? Men det löste sig. Så nu är ju den bilen inne och den går ju nu då. Och det är ju då en av de största bilarna som var med bogey framförallt. Och att den har dubbla bakaxlar som driver. Så att de gick ju fram alltså. Det var ordentliga bilar.
Så att vi, ni som vill följa med nu, så ska vi gå in och titta på den i mörkret här inne. Ska vi bara säga det Per, ja. Att om inte alla följer med här inne så vill jag bara säga att det här är Per Wahlström, du får inte presentera ja. Dig. För er som eventuellt inte har varit här förut. Han är vår största berättare på museer, eller hur? Ja. Är det en extra bra? Ja, nu kan ni följa med. Och sen tog hon på bara att kopiera åren. Hassan Gabriel, så han tyckte det var ett fint märke. De satte det på Volvo. Så där har du samma märke. Och det hade de gärna så 1799. Tidarens järnbruk hade ju det märket. När man började med järnbruk. Den här bilen, de här gick ju som vi sa på pappersbruket. Och en av de här bilarna var en yngre kille som inte hade kört så länge. Han skulle backa en till med släp och det var ju alltså en fyrhjulig vagn. Och så hade han fullt last på sig, lastade hår och så backade då. Och de andra gubbar, han var en som kom hit, han berättade om detta. Och så satt det en yngre kille i bilen där inne. Och han kom inte ur, sa han. Och han satt och slog med huvudet så här bara och knackade. Och de undrade, de tänkte, vad är det för fel igen? Han gjorde bara så här med huvudet emot rutan flera gånger. Och till slut då sa de, vi får gå fram och öppna där och fråga vad det är för fel. Eller vad är det som har hänt egentligen? Varför han inte kommer ut? Ja, och då gick de öppna där och sa, vad gör du? Kan jag få hjälpa mig ur, sa han. Jag har försökt att fickparkera det här, men jag har fått kramp i bägge armar. Jag kan inte öppna dörren. Så. Han hade suttit och kämpat på den här natten och försökt. Så att armar de hängde som på rätt ner så här bara. Han kom inte ur bilen. Så där var han. Men de här användes ju då för långresor så att man låg ju där och kunde sova då i bakänden där då va. Så hade man ett spritkök eller fotogenelement in i då så man kunde ha lite värme upp. Och detta var ju bussarna, hade ju samma princip, ingen servo heller då. Det som är servo på den här är bromsarna, det är ett tyskt servobromssystem på dem. Så att de har rätt fina bromsar på dem här, men styrservon är ju katastrof. Det finns ingen. Så att det får man på 6 ton och 6 ton, det var ju bara liksom... Det var ju 10-15 ton lastade de ju på den. Det var ju så länge det gick fritt mellan axel och flaket så var det ju inga problem. Va? Utan den vägde ju av med det. Och då var det inte lätt att styra sen. Och framförallt inte när bägge bakhjulade driver rakt fram. Det gick ju liksom inte att svänga ens. De rullar ju bara. Så att... Ja, de är ju speciellt bränsle. Den här bilen, när de körde upp den till bilprovningen i Falköping första gången och skulle besiktiga den här bilen. Då hade de fullt tank i den där fina koppartanken. Och så kom du dit upp och så provade de då. Ja, det var 3,21 liter gick det i dem. Så det var speciellt snåla. Men det har de nog lyckats justera ner lite grann nu. Nu talar det kanske bara 20 liter. Det var ju därför de slängde i Hässelman. Men den här fanns inte någon Hässelman-motor på tag i hela Sverige. Som passar i den här bilen då. Utan man har satt in en bensinmotor istället då. Med två förgasare på. Den går jättefint den här motorn. Den är... Men jag tog alltså mellan, jag tror det började 95, ja, och så höll de på, en och skruva med han. De går en liten stund och sen får de mokla lite med igen. Då, så det kommer små barnsjukdomar. Men den är ju helt uppbyggd utav bilgruppen med förhand alltihopa. Enligt gamla ritningar då. De har till och med tillverkat skärmarna, det är nog Plåtol och Lask som har gjort det. Och han har även gjort huvuddetaljerna alltihopa. Så att... Så det är ett fantastiskt bygge. Nu håller de på med en bil till där nere inne nu, en 1923 års modell tippbil som ska bli original. Man var alltså väldigt tidigt ute med att göra hydrauliska tipp som man sålde till Vägverket. Och där håller de på att göra en rekonstruktion på den utav en 23 års modell med massiva gummihjul på. Så det är ingen luft i dem utan de är massiva. Det finns en film från Stockholm när de kör med en sån bil där uppe. Sen finns det en film från Bankeryd, Juneverken i Bankeryd. De har gjort en reklamfilm 1922. Fröri Ragnar är det som kör till Örnsbilen. Och han åker med en bil med ett containerflak på i bak med spridare läm. Och då visar man alltså hur man bygger en väg. Då kommer det en gammal T-Ford först på en väg som ser ut som en kostig. Och där skvätter och det är lerigt och det fastnar nästan och ser bedrövligt ut. Och sen kommer då Tida Hörnmark med en vägskrapa efter och så har de en stenkross och så gör de en helt ny grusväg.
Och sen där sista då står alla på flaket och vinkar så här och lyfter på hatten. När vägen är ny, den är som en motorväg då, har blivit istället för den här gamla kostigen. Och då går jag till den frörigevagnarna som kör bilen då. Så att den kan man titta på YouTube tror jag nu, den ligger ute. Den hittade med Jönköping i ett kylskåp den filmen. Där de hade ställt in filmer i Riksantikvarieämbetet eller Länsmuseet som hade lagrat filmer i ett kylskåp. Visste inte vad det var på för några filmer de hade lagrat den. För de hade de hittat på en biograf. Och sen tog de fram och så tittade de på den här och sen ringde han till mig och sa, vet du vad vi har hittat? Så han vet att en film där det är en tid där Holmar. Så, nej, det kan inte finnas möjlighet. Jag han är ju 20 minuter långer. Helt underbar film. Jag var på svimma när jag fick se den här första gången. Det var helt fantastiskt att få se. Så att så den finns. Så den kan ni gå in och googla på Juniverken på YouTube så tror jag får upp den filmen. Så att den är bra riktigt. Det är nästan som en James Bond-film. Jo, Per, jag kom att tänka på att det kanske är någon här som inte har varit här tidigare. Och du har nämnt någon som heter Hammarot vid flera tillfällen. Ja. Vet alla vem Hammarot var? Om inte så berätta. Ja, Bengt Hammarot, han jobbar ju på Vulkans Media. Och sen startade han egen smedja. Han var ju alltså mästersmed i Tidaholm. Det var den största smeden vi har där. Han hade ju handen smedjan här inne. Och han hade även lite lärlingar ibland så han lärde oss. Och han var ju en väldigt färgstark person. Det gick inte att säga något annat. Sa du något annat då kom det ungefär som Johannes Lindström. Då kom det slägga vinande där inne. Det är fler som har fått kasta sig undan för att han blev vansinnig när det hände någonting. Och han fräste till bara. Det var liksom inget. Det var aldrig något. Utan så att han var. Jag vet en gång han kunde varit där. Det var ju bara emot 20 år sedan. Då kommer den lite försynt farbror och jag är från Mariestad så han kan jag få titta på smedjan. Ja, när jag var 15 år sedan då var jag här som och var lärling och sen som heter Bengt Hammarot. Jaha, så jag har. Men han lever inte. Jo, men det gör han så jag. Ja, det tänker mig. Kan ju få träffa honom, sa han. Det hade varit väldigt roligt. Ja, visst. Ja, men jag kan ringa till Bengt. Ja. Så jag ringde till Bengt och sa, kan du komma så jag får dig en här som vill träffa dig. Ja, vi får se om jag kommer. Det tog det 3 minuter så stod Bengt utanför det. Ja. Och så som vanligt så bara han går rätt in. Och så stod vi i rummet innan smedjan. Och pratade med den här farbrorn. Och så sa jag, ja. Här är han, sa jag, som ville träffa dig. Vad är du för en då, sa han. Ja, jag var lärling här, så sa han, för dig för många. Ja, en odrogling som alla andra, sa Bengt. Och så gick han här som vi. Och jag tyckte det var så pinsamt detta. Och han bara stod och tittade där som när jag har tänkt jag vad så det blir. Men sen började de prata då. Va, så att det... Sen var Claes Astin här 2003. Det var när vi hade 100-årsjubileet. Och då var vi här ute bland bildgruppen och pratade. Och då säger Claes Astin till mig. Men du, sa han, var det Bengt Hammarot då? Ja, du, sa jag. Han är nere i smedjan här nere. Kan du inte gå och hämta honom, sa han. Det var så länge sedan jag träffade honom. Kan du inte gå och fråga om han kan komma upp? Ja, och jag kommer in i smedjan och sätter Bengt och blir rätt in i väggen, säger jag bara. Ja, Bengt, säger jag, nu är Claes Astin här. Han vill gärna intervjua dig, säger jag. Du får önska en låt då, får det vara i önskehånden eller vad heter det här programmet? Ja. Claes Astin, sa han. Ja, visst, säger jag. Ben dra åt helvete, sa han. Ja, men det kan jag ju inte göra, säger jag. Jo, gå ben dra åt helvete. Nej, ja, vad ska jag göra? Jag gick tillbaka till Claes. Nej, han var inte på humör idag, så jag vet inte. Det gick ingen vidare, så jag får inte med. Nej, men det var ju synd, så han, för det hade varit väldigt roligt. Och jag hade fått pratat med Bengt lite. Ja, nej, men det går inte, han vill inte. Nej, ja. Sen så frågade jag, vad fan var det, Bengt? Varför? Men den, sa han. När vi hade lastbilar och brandbilar och det nere på flygklubben. De hade dem i hangarerna vid Bemmelsed. 1963, när vi hade fått hit dem, då var Claes Astin där och filmade, eller vet du, och intervjuade mig. Och jag tog ut en bil när det just regnade. Och sen för det kom jag i radion, så han gjorde på en timme. Ja, jaha, gick där då. Jag var inte med ett jävla affären. Den jäveln vill jag aldrig prata med mer, sa han då bara. Och så var det bra med det. Så att det var det som hade hänt 63. Det var 40 år sedan då. Det hade inte Bengt glömt, så att det blev ingen intervju. Och sen var jag för 2 år sedan, då var jag med Bosse Ekberg, han hade 70-årskalas. Och då var Claes Astin där. Och då kunde jag med och berätta för Claes Astin, då sa jag att, jaha, sa jag, det,
han bara är ju dra åt helvete, så jag kunde inte med att säga det. Och han skrattade, han tyckte det var så roligt detta. Men då fick han reda på vad orsaken var i alla fall. Så att, ja, då var han bra långhavis han. Men det var ju inte jag som bestämde det sen. Han, och jag tror att Bengt Hammarot skrev ett brev till Göteborg, till radiochefen. Och talade om hur jävligt detta var, att inte det kom med ett skit utav det här som han hade lagt ner. Och då så skriver, vad är ni för en människa som tar dessa ord i mun mot mig som är chef eller vd eller vad han nu var på Sveriges Radio. Tänk om jag skulle göra samma med er, berätta för er hur ett järn ska smidas. Den här skriver han, jag såg det här svarsbrevet. Och de fräste på varandra, det var i handfräset, det handlade om något makalöst. Så att radiocheferna, han fick sina fiskar varma kan jag säga, utav Bengt Hammarot. Så att, nu vet ni vem Bengt Hammarot är. Ja. Så att det var ett nöje att få prata. Var han bara på god fot med, då gick det bra. Men var han inte det, så lär han absolut inte visa sig smilja. För då small det. Det han spelar fiol fint. Han spelar fiol, ja. Ända till det var någon som sa något till en gång, då spelade han aldrig fiol mer sen. Han var ju kompis med, vad heter han nu då? De var ju skolkamrater, organisten Lindros. Ja, och Lindros hade förordat att det skulle vara en viss orgel i kyrkan. Ja, men sen kommer då prästerskapet och säger att det inte var en sån orgel. Och då blir ju Hammarot, och då hade det ju liksom nedvärderat Lindros i Hammarots ögon, så han blir ju vansinnig på detta. Så min skolkamrat menar det på att han inte begriper sig på orglar. Han är ju en mästervirtuos på orgel, men hej. Sen kommer denne prästen som då hade satt ihop med syrföreningen att besöka smedjan. Så lär han ju inte ha gjort. Då går han bara fram och säger att ger du den inte härifrån så här, så jag glugga upp ett järn och kör upp i räva på det så att då fanns det att du lever. Skissade så försvann prästen bara ut. Men där va. Så att det var ord och inga vis. Så att han fick försvinna härifrån. Så att det var som sagt var det. Han var väldigt. Men han gjorde ju mycket för de här bilarna alltså. Han ringde ju runt. Jag har ju sett alla hans frågobrev som han frågade varenda brandstation, varenda åkeri i hela Sverige. Har ni några grejer kvar från Tillhörns bruk så är vi intresserade. Och han såg ju till sig hela Scanias kartotek över alla bilar, alla fakturer, bokföring. Kom tillbaka hit igen. Det var ju Bengt Hammarot och Johan Lindgren. Det var ju de två som såg till så att detta kom på plats igen. Hade de inte varit såna eldsjälar så hade vi inte haft någon av de här grejerna här idag. Så att, och sen försökte de få ett bilmuseum tidigt. De var ju i Luleå med Evald Molin och Birger Andersson och allihopa de här gamla som var i stan här. De försökte ju få till ett bilmuseum. Men det blev bara anvisade olika skjul och grejer här och där. Och Bemmelsed och där då. Så att, han var ju väldigt glad Bengt när de fick ta över här inne 1980 då för att göra ett bilmuseum. Det var ju liksom toppen utav alltihopa då. För att innan det så stod vi bara lagrade på olika ställen. De hade dem nere i Furulund i några skjul där och så hade de dem på Bemmelsed i hangarer där stod där ute. Så det var inte några vidare bra. Men de flesta bilarna körde ju faktiskt Bengt hit för egen maskin. De kom alltså hit. Hitkörna, de behövde inte köra dem på någon trailer eller någonting, utan de startade dem på en brandstation och körde hit dem. Så att, till och med från Norge, vi har en sopbil som står lagrad nu då, en original från 1930. Den körde Bengt ifrån Norge hit, hela vägen. Och Luleåbilen körde de också ner och det tog flera dagar, den som stod där inne innan de kom hit med den. Men allt som de har, det mesta har de alltså lyckats att få hit på vägen. Så det är rätt fantastiskt. Men det är klart, det är, vad är det nu, 50-60 år sedan då? 60-talet, så det är ett tag sedan nu. Då var ju de här bilarna, då var de ju inte så gamla egentligen, då var de ju inte mellan 30 år idag. Finns det ju bilar som är 30 år som folk kör omkring med fortfarande, så det. Ja, nu är sån här, är den som vill fråga något så kan inte göra det, för nu orkar jag inte mer. En applåd till Per, tycker jag.